Ja, Leffe. Hej Leif, jag ringer från Försäkringskassans utredningsavdelning. Jaha, vad är det nu då? Jo, det är så här Leif, ni har ju sjukvårdsbidrag från oss efter det att din bror Bill fick benen krossade av en björn här, står i våra papper. Ja, stackaren fick vara med om det där hemska olyckan. Ja, precis. Men det uppstår lite frågetecken angående det här som vi skulle vilja prata mer om. Ja, du, nu går det inte så bra här faktiskt. Okej. Nej, det är så att vi på Mallorca, jag och brorsan, på något rehabiliteringscenter. Ja, fast Leif, jag sitter i bilen utanför ert hus och jag ser dig stå där och prata i telefon med mig. Ja, du får väl komma in här en sväng då. Kommer du, Billy? Kommer du? Fan, är det här igen? Kom här, du vet vad du ska göra. Ja, ja. Kom in då. Ja, Billy! Orkar du ta dig ut hit? Om du har kraft nog. Japp, jag har en video här som jag skulle vilja visa för er som jag har fått från en anonym person i Sörbäcken. Så vi spelar upp den så får ni kolla. Ja, men det där kan ju vara vem som helst. Det är bara någon blond pojk. Ja, okej, han var lik Billy, men det är inte han. Bra Billy, snyggt det där. Det var snyggt. Han heter Billy och han ser ut som Billy. Och det låter ju faktiskt som att det är du som står och skriker där, Leif. Ja, men det kan ju vara vem som helst som skriker. Typ. Bra Billy, snyggt. Kör på bakhjulet. Bra Billy. Tänk på balansen då. Ja, okej då. Det är jag på klippet och det är Billy som du säger det. Men när det fejlar mig som storebror att få ta ut lillebrorsan i friska luften så han får känna något annat än sorg och jävla misär här inne. Men det ser ut som att hans ben funkar alldeles utmärkt i det här videoklippet. Men vi har också fått in en ytterligare film från Sörbäckens kommun från en övervakningskamera där man återigen ser hur funktionella hans ben är. Jaha. Och det framgår även tydligt i den här videon att ni dessutom håller på med skadegörelse. Men gud för den andra bilen. Vad har jag sagt åt dig om att kasta sönder saker med stenar? Fan. Vi kommer inte göra en big deal av det här nu. Men ni måste förstå att vi kan inte betala ut bidrag till Billy längre. Oj, nu. Vad är det som händer? Nu får han stresshormonsattack. Men gud. Nu kommer den här klassiska björnattackskonan som man brukar få när man blir stressad. Stressfragman. Nu kommer stressfragman. Åh herregud, nu måste jag ringa en ambulans här. Jag ska nog... Ja, nu är det igång. Nu är allt i full rullning här. Nu kan det hända vad som helst. Hur är det, Bill? Kanske han inte överlever natten, stackar. Nej, vet ni vad? Vi skiter i det här nu. Utan vi drar ett streck över oss. Jag hör av mig framåt i tiderna. Hej! Hur gick det där då? Ja, det gick till bra. Tycker du underpresterat i början, men du räddade upp det till slut.